Ja, då är du välkommen till den legitimerade psykolog Konrad Eskilsson. Ja, ja. Vad kan jag göra för min människa? Ja, god dag min kära doktor. Jag heter Indir och jag har otroliga problem med potensen. Ja, nu förstår du att jag är inte någon utbildad sexterapeut, min herre. Jaha, okej. Ja, men det är klart att du får komma in till mig. Jag har en tid på måndag 14.00. Ja, för helvete. Så ska jag försöka hjälpa dig med det som jag är berättigad att kunna göra för dig, min fina herre. Ja, jag tackar så hjärtligt. Så sant som jag heter Indir, jag kommer in. Ja, men då tackar jag min människa för det här samtalet. Och du är välkommen på god måndag. Tack ska du ha, hej då. Ja, god dag, alltså hos det jag. Jag har problem med hjärtat. Ja, god dag, jag heter Indir. Jag ska... Satan, det gick inte. Jag är ledsen. Vi måste köra om det. Ja, god dag, Indir Fajkovic heter jag. Det tog mig efternamnet. Jag ska inte göra det. Det gjorde jag ju flit nu. Bara. Ja, du gjorde det. Men ja, nu kommer jag inte skratta med. Det är just att jag vet. Åh! Jag är förkyld. Ja, men god kväll, min kära doktor. Jag söker mamma. Helvetes. Du glömde namnet där. Ja, fan. Ja.